Hejsan Micke, hejsan Brolle. Här är brev från älsklingskaktusen. Vi har kul på anstalten. Vi bor 28 gangstertroll i en stor barack med massa pengar. Kan ni skicka mera pengar? För det vore en god gärning. Jag har horat bort varenda dubb på gatan. Här är roligt, vill jag lova. Fastän lite svårt att sova. Killen som har sängen över mig, han vaknar inte när han förför mig. Jag har tappat två av de vänner, för jag skulle gå på händer. När vi lapsade med röka, så nu när Micke ser mig får han kröka. Ut i skogen finns ett pucko, men de kallar henne för Nico. Som blivit köpt utav en ful typ, ändå så är hon en rätt så kul typ. Tobbe, han har farit, han blir aldrig vad han varit. För polisen kom och tog hand om honom förra veckan när vi lekte skogsbrand. Ute i skogen finns det bögar, i baracken ligger de i högar. Och min bästa kompis Tage, han har en liten fickkniv inuti sin mage. Honom ska de operera. Ja, nu vet jag inget mera. Kram och kyss och hjärtligt tacksam. För nu ska vi ut och tukta våran Volvo.